Då var det dags för en roadtrip till Österlen och Kåseberga målet. Ale Stena har jag aldrig besökt, så nu är det hög tid. Nu är det dags. Som vanligt så slirar jag på mina foppatofflor istället för att ta mina vandringsskor. Jag kanske lär mig. Nu är det nära till Ale Stena. Historisk plats, man blir ödmjuk inför årtalen. Så är jag äntligen på plats vid Ale Stena. Härligt att se. Mäktig skeppsättning. Frågan är om det har med solen och solstånd att göra och tid och så vidare. Ingen som egentligen vet, men det är ju lite hela grejen. Mäktig kust och ja, vad ska man säga? Väldigt fint. Hos oss som vilar solen, eller egentligen kvigor, och det blir väl en tornado att avnjuta framöver. Full fart mot hamnen i Kåseberga. Litet, trångt och väldigt pittoreskt, Kåseberga. Var på Café Bistro och åt en Wallenberga på torsk och drack en skånsk öl.